Hej välkommen till ett nytt avsnitt av Inte Perfekt Men Duger Ändå. I förra avsnittet pratade jag om Lacey, vår älskade hund som fick somna in den 30 mars. Det har gått några veckor nu och jag måste säga att sorgen har varit riktigt tuff. Sorgen gör sig påmind då och då. Den kan helt plötsligt bara komma över mig och jag gråter helt hysteriskt. och Jag längtar så efter henne. Jag saknar hennes tassar. Jag, alltså jag saknar hela henne. Hon var min bästa vän. Hon var verkligen hos mig varje dag, dygnet runt. Och Jag vet inte riktigt vad jag ska ta mig till ibland. Så att Det känns så otroligt ensamt, så otroligt tomt. Men jag har haft ändå turen och förmånen att få ha Loke hemma hos mig. Och Loke är ju dotterns hund. Så han ligger och snarkar i bakgrunden idag och jag tänker att jag skulle försöka få, få till ett poddavsnitt idag helt enkelt. Jag har börjat podden flera gånger här under en halvtimmes tid. Jag börjar prata, jag berättar och helt plötsligt känner jag bara det här, det här går inte. Så jag har raderat och raderat och raderat och jag känner bara det här kommer aldrig bli någonting. Så nu kör jag bara. Det känns som att jag har kommit ikapp mitt liv att allt det jag har berättat om i mina poddavsnitt har varit en helande process och en passage som jag har varit tvungen att gå igenom för att komma ut på andra sidan. Det jag har gått igenom har gjort mig starkare. Det har gjort mig till den jag är idag. Eftersom jag tror på att det är Gud som har skapat mig så är jag övertygad om att han visste att jag skulle gå igenom vissa saker i mitt liv och att jag skulle klara mig ut på andra sidan. Även fast det har känts fruktansvärt mörkt, även fast jag har varit djupt deprimerad, ångestladdad, alltså att alla de här panikångestattackerna, sorgen, allt det som jag har gått igenom, när du blev till, när jag blev till, så hade han en tanke med våra liv. Men så var det personer, mammor, pappor, farbröder, morbröder, farfar, morfar, alla möjliga människor omkring oss som har påverkat oss på olika sätt. Och om inte de här människorna som har varit omkring oss har själva tagit ansvar för sina liv så kommer det automatiskt att påverka barnen som är omkring dem. För någonstans tror jag att det finns ett ansvar nerlagt i våra liv. Att vi ska ta ansvar för våra liv. Och det är någonting som jag har haft i mig sedan jag var liten. Att ta ansvar, inte bara för mina handlingar, utan ta ansvar för att vara sann mot mig själv. Att inte dölja mig bakom massa andra människor eller alla andra människors ursäkter. Utan jag har fått liksom, jag menar att ansvaret ligger på dig, ansvaret låg på dina föräldrar, ansvaret låg på dina mor och farföräldrar. Alla har vi fått ett ansvar att göra gott, att liksom jobba bort alla de här vad säger man? Släktförbannelser, att allt det onda som våra far och morföräldrar, liksom, de har fått ansvar att bryta onda trender. Och om man inte har tagit det här ansvaret att vilja göra gott, att vilja få bort det onda i sina liv, så kommer det automatiskt att föras över till barnen. så dina far och morföräldrar är en produkt utav eh, äldre generationer. Och din mamma och pappa har fått saker från dina mor och farföräldrar. Och om de inte har jobbat med sina saker, att man har plockat bort det som har varit ont, det som människor har gjort fel mot dem, att de har valt att lägga ner bitterhet, att de har valt att lägga ner lögn, att man liksom har byggt upp en tolerans att inte vilja göra ont utan göra det som är rätt och sant. Om man inte har tagit ställning till det och bara bestämt sig för att min familj kommer att gå en annan väg än vad mina föräldrar eller mor och farföräldrar gjorde. Och Det betyder inte att min plan som barn när jag föddes, att den till intet gjordes bara för att mina föräldrar eller morföräldrar eller generationer tillbaka inte har tagit sitt ansvar. Utan det betyder bara det att du har fått styrkan till att göra något nytt. Du har fått styrkan att gå en annan väg. Du har fått styrkan att se till att inte dina barn hamnar under vissa omständigheter. Det är du som ska bryta den trenden. Och vad jag vill säga då, det är att ditt liv är inte förgäves. Den du var skapad till, den personen finns där och det finns nedlagt i dig massa saker som du känner att det här är inte okej. Okay. Eller det där borde jag göra istället. Allt det där som finns i dig, det finns där utav en anledning. Jag har varit med om en massa, massa saker men det har inte betytt att mitt liv har varit över eller att mitt liv inte betyder någonting nu. Visst, jag kan emellanåt som människa känna att jag skäms för att jag har blivit utsatt för psykisk misshandel. För att jag har blivit utsatt utav en narcissistisk person som har levt nära mig, som har påverkat mig utifrån hur han har varit som person. Och jag har tänkt ofta så här, undra vad som har hänt honom? Vad är det han inte har valt att ta ansvar för? Vi säger att hans mor och far var jätteelaka mot honom. Om han inte väljer att göra bra saker, goda saker, välja en rätt väg, så kommer det automatiskt att leda till ett destruktivt liv. Och då kommer den här mannens destruktiva liv automatiskt påverka andra människor negativt, som kommer att skada andra människor. Vilket han också gjorde med mig. Han skadade mig djupt med sina ord och med sina handlingar. Han skadade mig så djupt att jag inte ville leva. Men mitt liv var fortfarande inte förgäves. Det fanns ändå nedlagt i mig en styrka, en, en väg att komma ur allt det här. Och jag vet inte riktigt hur jag ska komma dit att du ska förstå att hur negativt det än låter så är det ditt ansvar att rensa omkring dig. Jag menar inte att du ska ta avstånd från var, varje människa som är ond eller som gör fel saker. För att i så fall kan vi väl ta liksom, avstånd från oss själva också. För att vi är ju inte perfekta utan vi... Eh, jag väljer att göra gott. Jag vill inte ha med det onda att göra. Så därför känner jag bara att det här är någonting som jag måste prata om. För att jag vet att det finns många ungdomar som tror att deras liv är misslyckade för att Föräldrar har behandlat dem illa för att föräldrar väljer alkoholen före barnen för att de väljer missbruka eller att de väljer att spela bort alla pengar. Alltså det finns ju hur mycket grejer som helst. Glöm inte det att de traumatiska upplevelser eller det som du har fått uppleva, det som blev fel, om du har blivit mobbad eller om du har blivit sexuellt utnyttjad eller om du har blivit misshandlad eller om du har blivit inlåst inne på ett rum, så betyder inte det att, att du inte var skapad till någonting bra. Jag tror så här. Säg aldrig att ditt liv har varit bortkastat bara för att din barndom var jobbig. Du kan inte längre hålla på att skylla ifrån dig och lägga skulden på dina föräldrar, dina far och morföräldrar, morbröder, din släkt, dina vänner. Du kan inte lägga det ansvaret på dem oavsett hur de har betett sig. Du måste ta ansvar för ditt liv. Se till att ditt liv blir det liv som du vill ha. Det som finns inom dig måste får komma ut och du kan inte leva med bitterhet och ilska mot andra människor för att de har behandlat dig illa. Visst, jag, jag förstår, jag har känt precis likadant. Jag känner att man är galen på de här människorna, man skulle nästan kunna döda dem. Jag vet att det finns sådana känslor, men det betyder inte att jag har rätt att leva kvar i den skiten, så att säga. Och alla dessa varför, varför hände det mig? Varför föddes jag då? Varför, varför? Alla dessa varför kommer inte att hjälpa dig. Det kommer inte att hjälpa dig, inte en millimeter framåt. Det enda du kan göra är att backa, lyssna inåt, sluta fråga varför, för att du kommer troligtvis aldrig få svar. Och det kommer att plåga dig mer än vad du tror. Och det har plågat mig! Alla dessa varför, alla frågor som jag har ställt. Varför var jag tvungen att födas till en familj där man inte tog sitt ansvar och gjorde bra saker? Varför skulle jag födas till en familj där pappa valde att lämna mamma? Varför fick inte jag en hel familj? Jag ville ju att min mamma och pappa skulle leva ihop resten av livet. Just den grejen är en inre längtan som jag har inom mig, som jag har hållit väldigt fast vid, det är just det här att jag vill att mitt äktenskap ska uthärda allt. Det har funnits stunder i våra liv där vi har känt, jag och min man, att vi går sin väg. Vi, vi ger upp, det här kommer inte att funka, vi kommer inte överens. Men den längtan som är nedlagd i mig att vi ska övervinna allt, den är större än alla omständigheter. För varje gång vi har pratat om skilsmässa, vi har till och med skrivit ut skilsmässopapper några gånger för att vi ville ge upp. Men ändå har det funnits någonting starkare att jag ska gå en annan väg. Jag ska inte gå den vägen som min mamma och pappa gick. Jag går inte i min pappas fotspår. Jag vägrar. Jag vägrar att gå i min mammas fotspår. För det finns någonting nedlagt i mig och i dig som är starkare, som talar mycket högre än det som är omkring oss. Glöm inte det! Det finns saker inom dig där du känner bara Det där ska jag inte ha. Jag tänker inte gå den vägen. Men ibland går vi den vägen i alla fall. Och Jag är inte här för att döma någon utan jag är här för att uppmuntra dig att vara sann mot dig själv. Följ inte andra människors dumheter helt enkelt. Utan Lyssna in vem du är. Ta reda på vem du är innerst inne. Livet rullar på och du förblir utan svar. Liksom, man kan lätt fastna i det här, varför, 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 varför? Och där har jag varit i många år nu kan jag känna. Och jag kände bara, nu är det bra. Nu tänker jag inte nu tänker jag inte fråga varför mer. Nu kommer jag acceptera det här, jag kommer att kapitulera, jag kommer bara, liksom bara lägga ner mitt liv. Allt det tuffa som jag har gått igenom, det finns en styrka från himlen som hjälper mig upp på benen igen. Och det trodde jag inte. Jag trodde att Gud hade bara lämnat mig, jag trodde att han hade fullständigt noll koll på mig. Men det har visat sig ändå att han har burit mig. Han har väntat på mig tills jag har bråkat färdigt med mig själv och med honom. Du skapades inte av dina omständigheter. Du skapades av en god Gud som bara har goda tankar om dig och som har en underbar framtid för dig. Han hade inte bestämt att alla de här onda människorna skulle komma in i ditt liv och förstöra för dig. Nej, visst, du har påverkat dig. Men det var fortfarande inte hans tanke att du skulle bli förstörd eller att du skulle stanna kvar i det destruktiva. För Gud har fortfarande gett oss människor fri vilja att göra ont eller gott. Du väljer, vilken väg vill du gå? Och oftast väljer vi den onda vägen, den hemska vägen för att den kanske känns lättare. Men egentligen är den inte lätt, för att den är ju lika tuff som den goda vägen. Ibland kan det vara väldigt, väldigt tufft att göra bra saker också. Det är en utmaning ibland att bara åh, oh, för det finns naturligt i oss att vi vill, vill inte, orkar inte, varför, hela den attityden finns ju i oss. Så vi måste ju kämpa emot den. Så bara för att jag fick gå igenom så mycket tuffa saker i mitt liv och kommer säkert få gå igenom en hel del andra saker också framöver. Det är inte som att jag helt plötsligt bara för att jag kom till insikt om det här och känner mig lite mer hel på insidan så betyder inte det att jag inte kommer att möta motgångar i framtiden. Jag kommer att göra det men Gud kommer aldrig någonsin att lämna mig. Han kommer inte lämna dig bara för att det känns som att han har lämnat dig. Han lämnar inte dig. Det betyder inte heller att ditt liv har varit en lögn. För vi kollade på en serie där jag reagerade väldigt starkt på en, en grej. Det var en kvinna där som sa att mitt liv har varit ett skämt. Att jag måste hitta mig själv. Och där kände jag att jag blev lite upprörd. Har du blivit påverkad av föräldrar, släktingar eller vänner som har behandlat dig illa så är inte du mindre värd. Eller att du skulle liksom förtjäna ett miserabelt liv det har ingenting med dig att göra. Du har bara påverkats av andra människors val att skada andra eller dig. Så det är de här omständigheterna som har påverkat dig men det betyder inte att du är en sämre människa för det. När man är trasig på insidan så vill man ju skydda och gömma det som gör ont. Man vill inte visa omgivningen att man känner sig sårad eller övergiven eller bortglömd. För det är ju en naturlig grej att man liksom drar sig tillbaka och man skyddar sig själv. Och Det värsta är ju oftast att det syns på människor som har blivit skadade, som har blivit sårade. Det syns utåt. Det syns på det sättet hur vi behandlar andra människor. Det hörs i vårt tal hur vi tilltalar andra. Vad vi säger om oss själva. Det syns ju även på alla beslut vi tar. Majoriteten av människor som mår dåligt tar dåliga beslut. Varför? Min teori är att man tror att man inte förtjänar bättre. Eftersom ingen vuxen brydde sig om mig när jag var liten så behöver inte heller jag bry mig om mig själv när jag blir vuxen. Man har inte fått den här känslan av att vara värdefull, omtyckt och uppskattad. Så därför bryr sig inte människor om att ta ansvar för sina liv. När jag startade podden så var det ju för att jag egentligen ville skriva en bok. Och boken skulle ju handla om mitt liv. Det jag inte visste var att jag blev helad på min resa genom min barndom och genom alla de här tuffa omständigheterna som jag har varit med om. Att jag ville dela, dela med mig av allt det mörka jag kände på insidan det befriade mig. Att jag tog risken att blotta mig själv på djupet för att andra skulle få känna ett igenkännande, att de inte är ensamma. Det finns människor som har utsatts för olika saker. Jag hade mitt bagage som jag behövde ta tag i och det har jag verkligen gjort. Jag ångrar bara att jag inte gjorde det tidigare. För att det har varit sånt tabu att gå och prata med psykologer. Alltså jag känner bara Kom igen! Vi behöver hjälpas åt. Vi behöver se människor bli helade. Det är inte okej att generation efter generation bara dör av sorg och smärta när det finns människor som verkligen kan hjälpa oss. Oftast är psykologer väldigt belästa, de har läst till sig allt och de kan hjälpa på en professionell nivå. Sen tror jag att allt det man har gått igenom gynnar andra människor mycket, mycket bättre eftersom jag kanske kan gå till någon som har gått igenom liknande saker och vet inom mig att den personen vet verkligen hur det känns. För jag kan säga hur det är att inte känna sig älskad som barn, att inte bli sedd som barn, att vara inlåst på mitt rum utan att få mat, att jag vet vad det är, att inte känna mig inkluderad i en familj. Så skulle någon komma och prata med mig om de här sakerna så vet jag exakt vad det handlar om. Och den personen kan känna trygghet i att jag vet exakt hur det känns. För jag har så ofta tänkt, finns det ingen som kan förstå mig? På djupet, alltså på riktigt. Så jag tror att psykologer är till för att hjälpa oss men i verkliga livet så är det genom att vara sann mot sig själv och andra människor som bär längst. Det är då du knyter an. Det är då du helt plötsligt inser att vi alla är lika. Alla är lika mycket värda. Hela den här baletten. Det jag har gått igenom har inte varit förgäves. Det du har gått igenom, det har inte heller varit förgäves. Visst har det varit den mörkaste natt och djupaste helvete emellanåt? Ursäkta att jag säger så men det är verkligen ett helvete ibland. Det är mörkare än mörkaste svart. Alltså, ibland tror man bara inte, jag kommer inte komma ur det här. Men idag så kan jag se tydligare än någonsin att det här var inte förgäves. Hur kan jag säga så? Jo. För att jag tror att mitt liv betyder något för någon. Allt jag gått igenom kan omöjligt vara en slump. Menar du då att Gud gjorde detta mot dig? Nej, det är inte vad jag menar. Men jag menar att mitt liv, min väg, mitt liv har varit min väg att gå. Det finns nog inget viktigare i livet än att känna sig förstådd och trodd. Människor kan läsa till sig massa saker men man har inte gått igenom saker i sina egna liv så man vet faktiskt inte hur det känns. Jag vet hur det känns. Jag kan förstå. Och att förstå empati, medkänsla, kärlek. Det tror jag är nyckeln till frihet. När vi var tvungna att låta Lacey somna in så var det något som rast i mig. Döden kom så nära mitt hjärta. Jag kan på något sätt säga att jag har kämpat i min egen kraft för att jag har, jag har liksom brottats med Gud om allt det man har varit med om. Och alla dessa varför som vi pratade om. Alla de här varför som aldrig någonsin kommer få svar. Jag vet verkligen vad det är att kämpa och traggla med sig själv, med sin familj, alla dessa frågor. Men jag lovar att du är inte ensam. Det finns en utväg för dig. Jag tror det. Du var skapad, du var ämnad till någonting här på jorden. Om du så har blivit mamma, om du är pappa, om du är kallad till att starta företag, om du är whatever, vad du än är skapad till. Se till att du gör det med gott hjärta, rent hjärta, att du har rätt motiv, rena motiv. Sen kan man misslyckas ändå för att man är människa. Det är inte det jag säger. Jag misslyckas dagligen. Jag sa att jag aldrig någonsin skulle göra så och så och så mot mitt barn. Och kommer aldrig göra så och så och så mot min man. Eller, alltså, det finns massa saker man säger, särskilt när man är tonåring. Men ju mer man växer, ju mer man lär, desto mer inser man att man bara är människa. Och det är okej att göra fel. Det finns förlåtelse. Har du gjort fel, be om förlåtelse. Är det någon som har bett om förlåtelse och du känner att du inte kan förlåta, be då om hjälp. Be Gud om hjälp att kunna förlåta. För att inte är väl du och jag perfekta heller? Oavsett vad du går igenom, oavsett vad du har i bagaget, så vill jag bara säga, du är inte misslyckad. Oavsett hur mycket människor har sårat dig, hur mycket de har mobbat dig, hur, vad de än har sagt, vad de än har gjort, så är detta slutet på det. Du ska inte bära med dig de här oförrätterna mer. Du ska inte bära med dig de här slagorden som du har fått höra. Du ska inte heller bära minnena utav misshandel längre, utan du ska från och med nu gå fri. Det är vad jag önskar för dig. Det är det jag ber om för dig. Det är din tid nu. Det är din tid nu. Se inte ner på dig själv utan sträck dig efter alla de här drömmarna som du har. Bara stilla ditt sinne och bara fråga Gud, vem är jag? Vem har du kallat mig till att vara? Vem är jag utan mina omständigheter? Jo, du är dyrbar, du är värdefull, du är perfekt skapad. Du är den du är och du duger. Du duger. Du är älskad. Du är förlåten. Och med det tänker jag önska dig allt gott i livet och var nu rädd om dig själv så hörs vi snart igen. Tack för att du har lyssnat.